Det är dags för överklockning här på Computex. Vi har HV Bot World Tour 2016 live, full fart här bakom oss. Och vi har faktiskt svenska framgångar, även om det är bitterljuva sådana. Så att häng med när vi tar en liten pratstund med Tobias Rauf. Nordic Hardware och prisjaktsbevakning från Computex 2016 presenteras i samarbete med NetOnNet och Corsair. Överklockning alltså, det ligger oss varmt om hjärtat på Nordic Hardware. 9 år SMPC, svenska mästerskapen i överklockning, och en av dem som varit med här under åren är faktiskt Tobias Rauf Bergström, inte sant? Jo, det stämmer. Det var länge sedan. Det var ett tag sedan, eller? Hur känns det här nu? Jag sa det, vi är i Taiwan Computex och det är HV Bot World Tour. Kan du berätta lite kort om vad det här är för överklockningstävling och vad du gör här? Ja, det är en del av en serie med stopp på flera olika kontinenter i världen, där vinnaren på varje kontinent går till en stor final slutet av året i Berlin. Och det här är den största av de här stoppen, eftersom det är Computex där är alla stora överklockare med från hela världen. På de andra kontinenterna så har det varit mest lokala förmågor. Okej, ja, men vi ser det är mycket folk här. Det är en rejäl jäkla scen och uppsättning. Hur kom du in här? Har du kvalat in i tävlingen eller hur har det fungerat? Nej, man köper sig en biljett och sen får man vara med. Och just den här tävlingen har varit rolig eftersom det varit den nya 6950X-processen som har körts. Så det var en ny plattform för allihopa här. Precis, Broadway Lee. Vi har ju kört lite överklockning i vår recension av Broadway Lee på Nordic Hardware. Och 4,3 någonstans har vi landat. Jag vet att vi körde i luft, vi körde i benchmarks och så vidare. Det är lite andra förutsättningar här. Och du har ju lyckats riktigt bra än så länge. Hur ser det ut och vad har ni för något för resultat här? Jo, vi har fått upp processorerna runt 5,1. Där finns några exemplar som är lite bättre än de andra som har gått upp i 5,3. 5,3 alltså, det är en gigahertz mer än vad vi lyckas med. Men då är det med flytande kväve och rätt så galna spänningar i vanlig ordning, antar jag. Jo, precis. Det är det såklart. Gott. Om vi tittar på din prestation. Det är flera kvaldagar som jag förstått det, och du har varit med på de tidigare som har varit. Hur har det gått? Jo, det har gått riktigt bra. Det är 4 stycken kvaldagar. Jag har varit med 3 stycken nu. Redan första dagen så vann jag kvalet. Andra dagen blev jag 3. Nu idag, tredje dagen, så blev jag 2 i första delen av kvalet. Därefter så är det 1-1 bland de 2 första. Men eftersom jag hade vunnit första dagen så fick jag stå över 1-1 tävlingen idag. Så det lönas inte att vara bäst alltså? Just idag så gjorde du inte det. Nej. Men det är lite bitterljuvt också, hörde jag. Du har ju kvalat in till finalen det första du gjorde, men du kommer inte kunna vara med. Nej, tyvärr. Jag måste åka hem idag. Jag ska vara med på ett bröllop. Det var bestämt sedan tidigare. Jag åkte ner ändå för att göra det jag kunde göra, och det har gått över förväntan. Ja, det får man säga. Du gick ner, gjorde det du skulle och sen lämnade med flaggan i topp, får man ändå säga. Ja, absolut. Så får man hoppas att du kan komma tillbaka ett annat år och att tävlingen finns kvar där. Men, eller hur? Alltså, om vi ser till överklockning i sin helhet i Sverige specifikt. Det har ju, som sagt, vi hade SMPC i 9 år och lade i dvala och gick över på chassimodning nu år, för att det har blivit mindre intresse för överklockning just på grund av att komponenterna är så svåra att överklocka ordentligt. Hur tycker du det känns? Hur ser communityn ut idag ur dina ögon om vi ser på Sverige? I Sverige så har det gått ner, men det har det gjort i hela världen också. Så att, men jag tror faktiskt att det HardwareBot håller på med just nu, det är ju att försöka få in fler nybörjare och fler som inte behöver tävla med flytande kväve utan på lite lägre nivåer. Och det lyckas de riktigt bra med, och ja, de har en rätt stor hörna här på Computex, så det är ju ett stort tecken på att det är på väg uppåt igen. Absolut. Om vi ser till dina egna, vad tycker du är roligast med överklockning? Vad är, ska man säga, det du är bäst på, och vad tycker du är roligast helt enkelt? Roligast är tävlingsmomentet, att kunna pressa sig och jämföra sig med de bästa i världen. Det är absolut det roligaste. Flytande kväve är mycket här. Är det någonting du brukar köra hemma, eller brukar du även köra typ luft, vatten och så vidare? När du överklockar hemma så att säga, vad kör du då? Jag kan säga att det finns 2 steg. Man kör på luft och testar inställningar
testa tweaks i operativsystem och drivrutins varianter och allt möjligt. Och sen så när man kör på riktigt så att säga, så är det bara flytande kväven som gäller. Så att, jag har inga mellanstegskylningsanordningar, utan det är bara test eller bara fullt ut. Allt eller inget. Om vi ser till CPU, sagt, och det är Broadwell E här nu, det är ju en entusiastplattform. Det har väl lite svåra överklocka processorer, och Intel är ju egentligen de enda som kanske är intressanta idag på det stora, om du ser till prestandamässigt. Vad har du för förhoppningar på AMD med Zen och så vidare som kommer senare i år? Jo, det hade varit jätteroligt för AMD om de hade kunnat komma tillbaka. När jag började så var det AMD som gällde, och Intel behöver verkligen en konkurrent. Och även om man tittar på grafikkortssidan så hade det inte varit fel med lite konkurrens för Nvidias del också. Nej, men absolut. Kul att höra. Ja, vi har också väldigt stora förhoppningar på scenen, det kan jag säga. Som sagt, Intel behöver en konkurrent. Om vi ser till community, var hänger man i Sverige då om man gillar överklockning? Om man vill lära sig mer. Vi har givetvis, vi har vårt forum, vi har våra tester och så vidare. Vad tycker du man ska söka sig om man är på jakt efter mer information om överklockning? Då är det techsweden.org som gäller. Det är där de svenska entusiasterna hänger. Mm. Har vi några fler svenskar här förresten? Eller är det vi som representerar, om vi säger här nu i HV-bot området? Det finns ju en svensk gammal överklockare som heter Jon, eller Elmo, hans nickname. Han bor faktiskt här nere i Taipei och jobbar för Asus. Han har ju plockat hem extra antal SM-titlar också, den där killen. Så att Jon känner vi ju väl. Men som sagt, överklockning Computex och fasen Tobias, riktigt bra jobbat. Synd att inte kan hänga kvar i finalen, men jättekul att pratas. Ja, tack så mycket. Tack. Vissa grafikkortstillverkare har bättre självförtroende än andra. Vi kommer in hit hos Galax och vill kika närmare på deras eftertraktade GTX 1080 HOF Edition och frågar dem hur snabbt kommer det här vara? Snabbare än de andra.